Hej, jag heter Jesper Strandberg och jag är här idag för att prata lite mer med er om Crowd Alerts. Som ni ser så har jag en låda framför mig här. Den ska vi prata om alldeles strax. Men jag skulle vilja börja med att berätta lite mer om vad Crowd Alerts är. I tider som dessa under coronakrisen så har vi tagit fram en möjlighet för till exempel kommuner, regioner, restaurangansvariga, överhuvudtaget människor som är ansvariga för platser där det kan samlas en mängd människor. Dessa personer har nu chansen att få en indikation på när det börjar bli för mycket människor på en och samma plats. Den här lådan som ni ser innehåller, det kanske ni inte ser, men den innehåller ett stort bilbatteri. Det är ju bara för att använda som strömkälla i detta fallet. Den viktigaste lilla grejen som finns här inne, det är den här sändaren. Detta är en wifi-mottagare. Det är så här att ni som de flesta idag har smartphones och de här telefonerna ligger och söker efter wifi cirka 7-15 gånger per minut. När de väl gör detta så plockar den här sändaren upp signalen av att någon letar efter wifi. Det betyder inte att man måste koppla upp sig mot ett wifi, men på det sättet så kan vi få in anonymiserad data om hur många personer eller signaler vi har på en viss plats. Detta är helt enligt regler och regelverk som GDPR, så att det är alltså helt anonymiserad data det handlar om. Och då är det så här att om vi tar till exempel en kommun som har ett antal badstränder och här vill man då göra möjligt att kunna titta på hur besöksläget ser ut på de här badstränderna. Då har vi, det vill säga vi har möjligheten att med hjälp av sms och e-post skicka ut detta till de ansvariga så att de får en notifikation när man tycker att man har nått de tröskelvärden som man har satt in för att veta om det är lagom med folk på stranden. Det finns också möjlighet för kommunen att direkt koppla upp mot ett API så att man skulle kunna köra detta via till exempel kommunapp eller liknande. Vi har vissa kommuner idag som har kopplat upp sig och kör detta via app. Och då har de valt att visualisera det hela som ett trafikljussystem. Det vill säga, är det grönt ljus så är det ingen fara att besöka stranden. Gult ljus, det börjar bli mer människor men är ingen panik än. Och rött så avråder man då från att besöka just den här platsen och rekommenderar att man ska välja en annan strand. Detta var allt jag ville prata med er om idag. För mer information, gå gärna in på telia.se så kan ni titta och läsa på. Och där finns även kontaktuppgifterna hur man kommer i kontakt med oss. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat. Jag önskar er en fantastisk sommar och sist men inte minst, tänk på att hålla avstånd.